ska titta på hur man kan derivera en funktion som har en annan funktion inuti sig. Och det kan man till exempel skriva på det här sättet. Och det finns många fina bevis på hur det här fungerar genom att använda derivatans definition på olika sätt. Men ett enkelt sätt att motivera det här är att skriva df dx. Detta är ju derivatan av funktionen f med avseende på variabeln x. Detta kan jag skriva som df du gånger du dx. Det här tror jag att ni litar på, för det här ser ut som att man bara kan stryka du och så är det färdigt. Det ser ut precis likadant. Men i praktiken så innebär det här att om jag har en funktion f av u av x och jag vill ha en derivata av den här, då blir derivatan, den första biten här betyder ju derivatan av f med avseende på u. Det betyder att jag egentligen deriverar f men låter u stå kvar, precis som den har gjort innan. Och sen tar jag gånger du dx, det är alltså derivatan av det som är inuti. Och vi ska testa ett antal olika funktioner för att peka på vad är en inre funktion, den här u av x, en yttre funktion, f av x. Och så ska vi se hur kan man göra de här olika sakerna. Så vi ska försöka derivera några olika saker, några olika funktioner kanske vi ska kalla dem. Den här symbolen betyder derivera. Så, derivatan av, om jag tänker mig 1 minus 2x upphöjt till något tal och jag vill derivera det, då brukar jag, om jag till exempel har upphöjt till 2 här, då skulle jag, om jag vill derivera det här, så hade jag innan behövt använda den här kvadreringsregeln och sen derivera det. Och det funkar ju ganska bra, ända tills någon mattelärare är ond och skriver 2000. Då blir det lite bökigare. Så ett sätt att göra det här, det är att vi har en inre funktion som är 1 minus 2x. Så det här är egentligen, vi kan skriva ut det här som bara en liten klammer första gången. Vi har en inre funktion, u av x, som är 1 minus 2x. Och vi har en yttre funktion, f av u, som är u upphöjt till 2000. Och det jag skulle göra när jag deriverar den här saken, den här behöver ni aldrig skriva ut. Men jag vill bara visa för att vad som är inre funktion och vad som är yttre funktion. Om jag skulle derivera den här, då sa jag att jag först skulle derivera den yttre funktionen. Så jag vill derivera den här, u upphöjt till 2000. Det blir alltså 2000 som hamnar före. Sen blir det u, men istället för u, det är jobbigt att skriva u hela tiden, så skriver jag det här som u är. Så jag skriver 1 minus 2x. Och sen skulle det vara upphöjt till ett steg mindre, så det är 1999. Men det var inte riktigt färdigt här, för vi ska sen ta gånger derivatan av den här. Och derivatan av den här, det är ju minus 2. Så sammanfattningsvis, minus 2 gånger 2000, det är minus 4000. Och 1 minus 2x upphöjt till 1999. Det här är faktiskt derivatan till den här. Så vi kan derivera genom att titta på en inre och en yttre funktion. Då ska vi testa några kluriga och så får vi se var vi hamnar. Så ddx av cosinus x kvadrat. Vi har precis lärt oss derivera cosinus och vi känner ju till att cosinus, det blir minus sinus. Samma sak inuti fortfarande. Men vi är inte färdiga här, utan nu har vi bara deriverat det yttre. Det yttre var cosinus. Den inre, det var x kvadrat. Då får vi ta derivaten av den och den blir 2x. Det var inte så farligt, va? Vi kan fortsätta med någon lite värre. Om jag istället vill använda till exempel roten ur sinus x. Då kan det vara en bra idé att skriva om den här lite kort till, vi vet att det här är sinus x upphöjt till en halv. Så om vi inte kommer ihåg om man deriverar roten ur, så kan vi skriva upp det som 0,5 eller en halv. Och det betyder att när jag deriverar så är det här den yttre funktionen. Så den deriverar jag först. Någonting upphöjt till en halv. Okej, det blir en halv. Gånger
Men hur ska jag skriva nu då? Jo, nu är sinus den inre funktionen här. Så jag får helt enkelt ta och skriva en halv gånger sinus x. Och sen ska den vara upphöjd till minus en halv. Så halvan hoppar ner. Nu skriver jag den som en halv för att jag vill skriva det på ett snyggare sätt sen. Sen har jag funktionen inuti kvar upphöjd till någonting som är ett mindre än det här. Sist men inte minst ska jag även ta det gånger derivatan som är cosinus x. Det här är visserligen ett sätt att skriva det på, men jag tycker att det är snyggare om man skriver i täljaren har vi 1 gånger cosinus x. Och i nämnaren har vi 2. Och sen så tänker jag så här att upphöjt till minus, då kan jag sätta ner det i nämnaren istället. Och då skulle jag kunna skriva på det här sättet. Det här är faktiskt exakt samma som det här. Men jag tycker att det här är lite snyggare att skriva. Ni får göra som ni vill givetvis. Det här är precis lika rätt. Så det var en lite bökigare derivata det här. Nu över till någonting som brukar förvirra folk. Hur löser ni det här problemet? Om jag har derivaten av 1 delat på 3x plus 4. Det är lite svårt att se att den yttre funktionen är 1 delat på någonting. Och den inre funktionen är 3x plus 4. Så 1 delat på någonting, det vet vi hur vi deriverar. Det blir minus 1 delat på den här saken som vi hade där i kvadrat. Kommer vi inte ihåg det här så kan vi skriva upp det här som upphöjt till minus 1 så löser vi det lättare. Och härifrån så ska vi även ta gånger inre derivatan som är 3. Så det här färdigt. Vi kan givetvis skriva om det om vi tycker att det ser snyggare ut med minus 3 delat på 3x plus 4 i kvadrat eller något sånt här. Men det här är ju derivatan av den här. Så nu har vi lärt oss derivera en sammansatt funktion. Den här kallas även för kedjeregeln. Så den här regeln, den fungerar hur många funktioner jag än sätter inuti varandra. Så om jag hade haft en jättehemsk funktion. Kalla funktionen för f av u av v av x. Då har vi någon till här. Och jag skulle vilja derivera den här. Då skulle jag få en derivata som blir derivatan av den första. Och så låter jag allting annat stå kvar inuti. Sen ska vi ha gånger derivaten av den inre. Men den är också en sån här funktion. Så jag deriverar den. Sätter in det som är kvar. Och sist men inte minst derivaten av den inre funktionen. Och så får man fortsätta så här tills det inte finns någon inre funktion. Det här går givetvis att skriva på liknande sätt. Det är bara att vi sätter in df du, du dv, dv dx. Så den kommer se likadan ut som den här. Vi får alltså df dx som då är df. Först deriverar man avseende på u. Sen tar vi u och deriverar man avseende på v. Sen tar vi v och deriverar man avseende på x. Fungerar precis likadant. Och det betyder att vi kan ha hur många funktioner som helst inuti varandra och vi kan ändå derivera det.